jag ska göra den här beräkningen. Jag sätter på gemensamt bråkstreck till att börja med. 8 multiplicerat med 3. 9 multiplicerat med 4. Talet 8 och 4 är tal som är delbara med varandra. 8 delat med 4, det går 2 gånger. 4 genom 4, det går en gång. 3, jag kan 9 går att dela med 3. 9 delat med 3, det går 3 gånger. 3 delat med 3, det går en gång. Så resultatet 2 multiplicerat med 1, det är 2. 3 multiplicerat med 1 är 3. Så svaret är alltså 2 tredjedelar. Jag kontrollerar. Jag skriver 8 niondelar. Multiplicerat med 3 fjärdedelar. Sådär. Trycker STD och får 2 tredjedelar.